Nu ska vi göra ett nytt försök med att få prata med Friluftsfrämjandets allra första teckenspråkiga mountainbike-ledare Beatrice Brunbauer och Albert Boklund. Har vi med oss er nu då? Hej! Och vi har ju hjälp av teckenspråkstolk här i studion för att prata med Albert och Beatrice. Albert och Beatrice, hur kom det sig att ni ville starta mountainbike på teckenspråk? Ja, för att göra historien kort här. Jag har växt upp då och älskat att prova olika aktiviteter, sporter och allt möjligt. Och alltid kört på mitt eget race då. För att jag har inte sett poängen med att vara i grupper, för jag hamnar alltid utanför. Och så har det varit, det är liksom vardagsmat för en annan. Och så träffade jag Bea och hon själv då höll på med slalom och var skidlärare då. Och det väckte idén att vi ville förändra verkligheten för andra döva hörselskadade barn i Sverige. Och det ledde till att jag utbildade mig till skidlärare, så att vi båda har varit det nu då. Och det gick så himla bra och det ökade explosionsartat intresset bland barnen. Och sen nu så tänkte vi att vi måste göra någonting på sommaren också. Och då tänkte vi mountainbike. Härligt. Ni sökte er själva till Friluftsfrämjandet. Beatrice, varför kändes det som en bra organisation för det som ni ville göra? Ja, Friluftsfrämjandet, det är en jättestor organisation. Och det är fantastiskt. Och det är till för alla. Men tyvärr är det inte tillgängligt för alla. För att det finns inte teckenspråkliga ledare eller grupper eller sånt. Så därför så. Ja, och vi båda är ju teckenspråkiga och har erfarenhet från skidskolan. Och vi älskar att cykla. Och vi tog den här utmaningen och tänkte att det kan vara bra att kombinera med friluftsliv. Och Friluftsfrämjandets kunskaper, resurser och det stora kontaktnätet som Friluftsfrämjandet har. Och det kan ju leda till då att vi sätter igång någonting på riktigt. Mm. Så då var det mountainbike. Grupperna på teckenspråk då. Nu har ni kört ett par träffar med barn, teckenspråkiga barn. Hur har det gått för er? Ja, vi har erfarenhet som jag sa från skidskolan då. Men nu när det gäller mountainbike, det är väldigt annorlunda. Vi lär oss hela tiden. Och intresset hos barn och ungdomar, det har ökat. Så nivån har ju också stigit. Så det är en utmaning för oss verkligen och utvecklar oss som ledare. Jätteroligt verkligen. Vad har barnen sagt? Hur har deras reaktioner varit? Ja, det är lite roligt att se faktiskt. För att jag själv, om jag fick en sån teckenspråklig grupp, då skulle jag tycka att det skulle vara fantastiskt. Och nytt. Men för barnen, som jag ser nu, en del av dem, de redan nu tycker att det är självklart att man ska ha en grupp på teckenspråk. Det finns inget annat i världen och det är ganska roligt att se. Så det blir en självklarhet så småningom. Mm. Inkludering på riktigt. Vi pratade tidigare här i Studie Friluftsliv om att friluftslivet har svårt att nå ut till nya och andra grupper. Med era mountainbike-grupper och skidskolan ni har bedrivit tidigare så gör ni ju verkligen. Det känns det viktigt för er. Ja, men verkligen. Det känns att det ska vara självklart för alla. Att alla ska kunna vara inkluderade. Mm. Vad har ni för planer för framtiden då? Just nu så är det ju bara vi två som finns då, om man säger. Målet är att vi ska bli fler ledare och fler platser. Så att hela Sverige kan ha tillgång till det här. Så att man inte behöver åka så långt till de här platserna som vi har aktiviteter på. Och lektioner. Och döva hörselskadade barn är ju utspridda över hela Sverige. De bor ju inte bara lokalt på en plats. Utan vi behöver bli fler. Så man behöver inte vara döv ledare heller för att man ska kunna. Det räcker med att kunna teckenspråk. Så att alla kan lära sig teckenspråk. Så är det ju. Så att ja, då kan man leda en grupp. Ja. Fler teckenspråkliga grupper för alla. Härligt. Stort tack och stort lycka till Beatrice Brunbauer och Albert Boklund som alltså är Friluftsfrämjandets allra första teckenspråkiga mountainbike-ledare.